I vårt fall så handlar det väldigt mycket om att hitta vägar till att återvinna och att uppvinna. Alltså återvinning av fibrer och jobba mycket med återvunna fibrer. Det handlar väldigt mycket om att hitta vägar att få använda plagg, att finna en väg tillbaks till att användas igen. Eller, och det kan ju vara fysisk användning eller att det faktiskt går vidare och blir delar i nya tyger eller stoppning och allt vad det kan vara. Framförallt att vi i branschen jobbar hårt för att finna vägar. Ragbag är en shoppingpåse, men tillika också ett paket för att helt enkelt donera kläder. Porto är löst, du sippar igen din påse och du lägger den på postlådan och så går det till för nytt liv och går till lämplig organisation och som säljer det vidare helt enkelt i sina butiker. Idén, grundtesen är en in, en ut ur garderoben. Har du haft möjlighet att konsumera så är jag övertygad om att du har kapacitet att donera också. Så att, och det har ju ingenting med just våra kläder att göra, utan det kan vara vilket plagg som helst. Och jag vill också bara säga att vi initierar det här och kör ett pilotprojekt, men sen så satsar vi på att så många som möjligt ska vara med på resan. Att ska vi få bukt på en hel del miljöproblematik så måste vi alla hjälpas åt. Det är väl lite som en open source på det sättet. Att vi helt enkelt kör tillsammans. För mig är det inte ett cup-race där vi ska vara bäst. Utan vi vill att så många som möjligt ska vara bra på att värna om miljön och tänka på nästkommande generationer. Så nej, vi vill inte äga. Vi vill dela med oss. Vår idé har egentligen bottnat i det här med att vi behöver ett ärligt, transparent och liksom tydligt varumärke som står för sina värderingar och gör det genom aktion. Och det tror jag är det som till syvende och sist lockar nya konsumenter och får befintliga att stanna kvar. Det där gäller ju alla. När sanningen bara är ett Google-klick bort så gäller det här rent mjöl i påsen. Jag har en ganska enkel parallell där. Det är lite så, jag tror väldigt mycket på idén om att äta mindre mängd kött per år, särskilt då kanske industrikött. Det är ju otroligt svårt att förändra beteendet till att äta lite mindre kött om jag hela tiden fokuserar på hur mycket mindre kött jag får äta. Kontra då om jag kan bli försedd med eller enkelt leta rätt på goda vegetariska recept. Så jag tror att det där är ganska enkelt. Det är så fort jag har ett ack så gott alternativ framför mig som slutkonsument, då är det lätt att ställa om. Då är vi ganska förändringsbenägna. För att nå dit så handlar det om ett antal olika sätt att tänka annorlunda. Det kanske är ett, det är så här, jag kanske faktiskt inte behöver göra av med kläder och ändå få uppleva någonting nytt. Alltså upplev mer, äg mindre. Byt med vänner. Bara för att du inte är 15 längre behöver inte det att du kan, betyder inte det att du inte kan byta kläder med dina vänner. Gå till butik som är uthyrning. Kolla vad som finns på andrahandsmarknaden. Det finns otroligt mycket fina kvalitetsplagg. Sen tror jag vissa andra bitar ligger i att köp kvalitet. Få och kvalitativa plagg. Redan där har du tagit ett jättesteg. Sen tror jag att det finns vissa grundläggande grejer. Börja med att frågasätta i butiker och så vidare. Fråga, ställ frågor. Vilja lära sig. Det tror jag är liksom en väldigt central roll. Alltså nyfikenhet. För att ju mer vi frågasätter och letar efter svar, desto mer måste företagen ge svar. Någon slags rättviseserum där vi liksom dels alla började tänka långsiktigt men också började tänka på fördelningsandelarna i världen. För det skulle innebära att människor som har makt och position att driva förändring fort i världen också skulle känna ett ansvar för att göra det. Så att om vi fick ta fram någon slags injektion som föranleder att vi genast tänker tre generationer framåt och också känner ansvar bakåt, samtidigt som vi inser att det finns en massa människor som behöver lite stöd och support här ute i världen idag, så tror jag att då hade jag helst velat ha ett sådant serum.